blev kontaktad av Katrin Granström som driver kaféet Sveaborg i Boden. Boden ligger i Norrbottens län och här bor omkring 17 000 personer. Detta var en resa som tog oss nästan 10 timmar innan vi kom fram till kaféet. Katrin och hennes personal har upplevt massor av paranormala fenomen, men vi låter Katrin själv berätta om deras upplevelser. Då så, om vi börjar här inne. Ja. Vad var det för någonting? Här fanns det en del aktivitet som du sa. Ja, det är folk som har känt att de har blivit tagna på. Alltså så sitter vi vid bordet? Ja, som sitter vid bordena. Ja. Dragna i håret, förkläderna blir avdragna. Okay. Man har vissling, skratt. Ibland har man bara knappar händerna. Okay. Radion har höjts och sänks. Okay. Och vad är det egentligen som är? Ja. Det flyttar saker, du har nycklarna där. I lådan så flyttas det. Okej. Okay. Och vi går dit och tittar då. Så det är lite klackning av bullet som händer här. Men det är ett kafé här. Man tycker att det borde göra så normalt. Jo, men klappningen är oftast hänt typ när man har varit själv, när vi har varit där nere. Okay, ja. Eller i fall om när vi hade bastun idag. Ja, ja. Speciellt när man klev ut från bastun och skulle gå in i duschen och komma här. Och det var liksom att, fan, det där var väl skönt. Men det är ju inte. Ja, jag förstår det. Ja. Ja. Och vi tittar här då. Här har de här stolarna blivit. Vi har oftast alltid uppe på bordet. Mm. För annars är det lite svårt att hålla rent. Men ibland när de kommer ner så är de nere. Okej. Okay. Och vi har ju sekuriteten här ibland, men de kommer ju bara till de stora kassan. Mm. De rör ju ingenting annat, de får lite tillträde från något annat. Den här lådan. Härifrån försvinner nycklarna. Ursäkta. Ja, vad sa du? Härifrån försvinner nycklarna. Okej. Okay. Då har de liggande här. Tillsammans med plånbok och sånt när vi har skickat. Så. Den här... Den är inte stängd. Okej, okay, så den är uppdragen ibland? Nej, det var första gången nu. Okay. När vi kom hit idag, men annars är den stängd. Och så då när jag böjer mig dit ska ta fram för att redovisa kassan, då är nycklarna borta. Okej. Okay. Och vi börjar veta, då kan de sitta på kontoret eller inne i ställskruppen. Okej. Okay. Ja. Och det är ingen som spelar ett platt, det är ingen annan som har nyckel som försöker busa lite? Nej, det går inte. Hit finns det vaktmästarna en nyckel, jag har en nyckel, Securitas har en nyckel. Mm. Det är de. Ja. In till kontoret är det bara jag och huvudkontoret som har nyckel. Okej. Okay. Och vi fortsätter då? Här inne har vi haft, det är här i lekrummet, ni är här på baren hålla på. Här har det ramlat ner från bokhyllan här, vi hade en papperstuss. Okej. Okay. Och ramlar den ner, då brukar vi göra. Men alltså, man såg hur den flög. Och så hamnade den där under. Vilken tid var det ungefär? Det var väl kring en 8:30 på kvällen. 8:30-9. Och ingen ventilation eller någonting? Du har ju ventilation här på taket. Jo, men alltså det är nog inte hit. Ja, precis. Ja, man försöker ändå lite logiska saker, men... Ja. Jo. Och sen var det då i det här fönstret då, där vi såg utifrån hur någon stod så här och lutade in. Mm. Och sen bara började vinkla så här. Och då hade vi... Lite mer snö. Det finns inga spår. Okay. Och för att man ska kunna nå där så måste man komma riktigt nära. Det fanns lite folk på andra sidan, men det ser man skillnad på. Var det nyligen där eller? Ja, det var i förrgår eller dagen före det. Mm. 21. Ja, jag har det på Ghost Radio. Mm. Och man ser skillnad när de går där. Sen ser vi hur det såg ut som att de tog upp antingen en bok eller mobil. Och så gick de så här sakta så här. Och gick och tittade. Och det var ingen där. Och ändå såg man. Skuggan. Ja, lite undrat. Ja. Så det där har vi försökt. Och jag bad dem, kan ni inte göra det igen? För det var häftigt, sa jag. Men nej, då ville de inte ens prata med mig sen. Efter det. Köket då, vi tar dem nästa. Ja. Köket här nere, det är ju som vårat hjärta. Mm. Här är vi ofta... Här blir vi ofta eltagna. Man kan känna att någon småjäklasmen drar i en så här, drar i håret, blåser ut i nacken. Och man står och håller på med något, en vän som man ska säga till personen som inte är där. Och även fast man vet att alla är på ett helt annat ställe så kan man se någon. Mm.
komma för trappan så här. Mm. Skuggan där. Så det är lite... Det rör sig över hela ytan här. Liksom det är kört överallt då. Om vi går vidare då. Mm. Så får vi in till kontoret eller så att säga. Ja. Det var någonting här det borde som du pratade om. Ja, här kan folk klicka. Nu har vi satt upp den här vispiga pommet, annars brukar vi inte ha något sådär. Mm. Här när folk har suttit här så tycker de att det står någon och viskar. Alla tar bakom. Okej. Fast det är ju inte där. Och då kan det vara så att det inte ens sitter några vid de här borden. Och det är svaga viskningar? Ja, men de kan höra. Och jag har inte hört det utan jag har bara hört mummen när jag har gissat. Så. Så inne i basten där kunde man känna sig helt klar. Men det har vi nu med som förråd för vi får inte använda basten. Men här inne har det varit att man har känt sig iakttagen. Det var lite obehagligt. Men man har klivit ut härifrån och på väg in hit och ska gå och duscha. Mm. Då har man hört ibland det där. Mm. Och det var någon som hade problem med eller som känt sig någon som hade varit tillsammans på toaletten? Ja. Det är flera som känner den upplevelsen när de är här. Man får inte själv när man sitter på toaletten. Ja. Nej. Och det är samma sak när man står och bastat här. Då kan man känna liksom att det är som någon... Fast man ser inte ut i den där känslan. Ja. Ja, men det verkar som att det rör sig över hela här på vis. Ja. Det har inte hänt någonting inne i städsklubben, vad vi vet. Mm. Förutom att nycklarna ligger här inne, men de har inte flyttat om någonting här. Okej. Okay. Så att... Man gillar att flytta på saker, det verkar som att skapa saker. Det var väl någon mynt också som hade blivit skapad? Ja, det var kassaskrinet. Mm. Vårt lilla kassaskrin. Jag ska gå och hämta nycklarna, vad känner du? Mm. Här inne på kontoret då. Här när vi har stått och klättat av så har vi hört viskningar här inifrån. Och som ni ser så är det ju som inga... Man har som små knackningar då. Och viskningarna, alltså det kommer precis runt hörnet där också. Det, alltså jag tänkte på, du sa att det var viskning här borta. Och det är ju ganska nära, alltså bortom väggen här. Så att jag menar om viskningarna kommer, kan viskningarna komma därifrån kanske? Att man hör dem på andra sidan? Ja, det är mycket möjligt. För det finns inga ventilationer här inne i alla fall. Utan det är ju helt... För att det är väldigt nära varandra där de har viskningar. Det är bara vägg emellan. Ja, det har jag faktiskt inte tänkt på. Men här inne i alla fall så har vi då... Vet du, jag har alltid varit ett förråd i det. Ja. Ja. Eller det här tillkom ju lite senare det här rummet för att när Hyresgästföreningen tog över den här lokalen så skulle de ha det. Men då var det bara ett litet tag och sen försvann det. Okay. Ja. Så här, det finns en nyckel till den här. Nu när vi kom hit idag så stod den öppen så här. Och jag är ju jättenoga med att låsa den och det är flera stycken som alltid kollar. Mm. Här är då kassaskrinet, jag vet inte, jag vågar knappt öppna det med. Men jag tror inte att det är någonting nu. Då var alla de här mynten, fast så hade vi mer utav de gamla mynten, radade. Här. Okej, okay. Och det brukar inte göra i normala fall? Det går inte. Okej. Okay. Och liksom jag tog den därifrån och bar den dit in. Och öppnar den där. Och när jag öppnar den, jag bara stod så här. Alltså vi är flera stycken, jag bara kom och titta så inte. Men det var samtidigt som den var öppen alltså? Nej, det är nu idag. Okej. Okay. Det här är inte idag att kassaskrinet också? Kassaskrinet var förut. Okej, okay, det var förut. Men idag så var det så att någon hade öppnat. Kassaskrinet var öppet när ni kom idag? Ja. Okej. Okay. Det här var öppet. Mm. Och det var jag som har nyckeln. Ja. Finns bara en nyckel. Och nu jag och Jannica kom hit. Så vi såg att det var öppet. Mm. Och vi kör alltid. Ja, är det där är skumt. Då är bara, det är öppet! Något mer? Här är doktorn har slagit på sig till och från sådär. Men det är som inget. Vi har ju inget internet så att jag menar det är ju inget. Nej, och det är en rätt knapp här ovanför som sitter så man måste ju trycka. Ja. Man måste ju trycka igång den här uppe för att den ska starta. Den startar inte av sig själv. Nej. Så att... Så den har ju ibland... Thank you.
Där. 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 Nu är den fokus. Nu sitter vi så bra. Ja, precis. Det täcker den här rummen. Mm. Ja. Har du något intelligent att berätta? Vi heter Paranova. Vi är här för att ägarna har upplevt massa saker. Flaskorna. REM-podden står på bordet framför EMF-mätaren så den kan ni använda. Och visa att ni är här genom att ta på antennen eller lysa upp lamporna. Det finns flera olika lampor. Förfasade. Har någon dött här då? Är det du som har öppnat kassaskåpet? Flickan. Är det flickan? Jag vet inte alldeles riktigt hur relevant det där är. Om det är en tillfällighet att det kommer. Men du frågar ju vem det är som öppnar kassaskåpet, va? Mm. Flickan. Och det står ju där. Ja. Vi skulle vilja ha ett namn. Vi har hört att det ska vara energier här, men vi skulle vilja ha ett namn så vi vet vem vi talar med. Kan du säga ditt namn? Vem har flyttat på stolarna? Är du här inne med oss? Är det personalrummet som det är nu? För mycket. Om du är här inne, säg ja eller nej, eller få någon av lamporna lysa upp från grejerna som står på bordet. Hallå? Kan du göra någonting? Kan du se oss? Kan du se att vi är här inne? Fält. Du kan skicka hit någon som vill kommunicera på riktigt. Vi vill tala med någon som kan berätta någonting om den här platsen och varför det händer saker här. Kan du öppna någon av dörrarna? Det var ljud från Eriks fingrar där. Var ska man? Joel, när det sker kan man fatta det. Ja. Så det var helt annat. Kan du skjuta upp dörren som är bakom mig? Är det någon här då? Ni kan även tala in i mikrofonen som finns här på kameran. Som jag håller här och filmar med. Så vi kan alltså fånga upp era röster om ni vill tala och säga någonting. Så kan vi få med det här genom den här kameran. Så tala in här om ni vill. Kan du säga ditt namn? Är det någon som vill kommunicera? Kan du höra oss?
men det står skär, men jag vet. Skär. Mm. Kan du säga vad du heter? Ditt namn? Är du från Boden? Så? Lägret. Mm. Har du varit militär? Eller är du militär? Det har ju varit militäranläggningar här på platsen förut. Du berättade ägaren. Militärområde och militärstab här förut, för länge, länge sedan. Lägret. Blå ögon. Ja, det är bra. Vad mest rappar, Kalle. Okej, okay. Då kan vi tala in i mikrofonen här på kameran som jag håller i handen. Finns det själar, energier som är kvar på den här platsen? Har du bott eller jobbat här? Vill du säga ditt namn? Finns det ett liv efter döden? Finns det en annan dimension? Ni får se att det står fortfarande en stor, ser ut som en puck. Det kallas REM pod. Det finns en antenn där. Den kan ni ta på och då kommer den pipa. Kommer låta så här då. Så finns det lampor som ni kan få aktiverade genom att använda den energi ni har. Kom fram till den där och få lamporna att blinka och lysa upp. Det finns flera färger där framme. Sen har du den enkla EMF-mätaren där bakom som ni kan lysa upp lamporna på om ni tar er dit tillsammans, hjälps åt. Använd energin ni har. Putta den om ni kan. Är du i det här huset? I närheten idag. Garderob. Ja, hon svarar till garderoben och viskar ifrån garderoben. Mm. Ja. Reparerar eller? Mm. Ja, ägaren har ju sagt att det viskas. Man har hört viskningar från garderoben, va? Ja, jag kan gå in i garderoben. Och du sa faktiskt långt på god syn i garderob. Lite små intressant kanske. Jag går in i garderoben. Yes, gör det. Han kan prata med mig nu. Ser ni mig in i garderoben? Jag fick ju svar. Varför? Varför? Ja. Vi vill veta vad du gör här då. Har du jobbat här förut? Va? Svårt. Är det svårt att prata? Kylskåpet så lät han borta. Är du inne med Joel nu? Är du i garderoben med Joel? Försvann han var? Ja. Okej. Kan jag komma ut igen, Joel? Ove här då.
Det är någon som kan eventuellt röra sig kring Joel. Kan vi få se något intelligent? Finns det någon psykolog som går runt i det här huset? Som varit mördad här i närheten. Kommer närvaro nu. Mm. Kom och ta energi från mig istället. Är det du som är psykologen? Kan du se oss här i... Vad sa? 21. 21. Kommer lysa upp några lampor på bordet här istället. Om psykologen är här så kommer och visa det. Kom och ta energi från mig. Trillar? Mm. Om det är du som är här så hör du att du blev mördad i någon triangeldrama. Stämmer det? Ja eller nej? Kom och ta energi från mig då. Ta så mycket du behöver ha för att göra en knackning eller lysa upp någonting. Jag bjuder på det. Jag skulle bli jävligt irriterad och förbannad om jag skulle bli mördad. Om det är nu är du. Om nu du är här. Får jag säga. Det är kanske någon annan som är. Mördaren åkte ju fast, men sen blev han väl frikänd och mördade en till person om jag hörde fel. Mm. Ja, du blev mördad i byggnaden här borta. Inte så långt härifrån. Stämmer det? Mellan byggnaderna. Är det inomhus eller utomhus? Kan ni komma och ta på den här antennen här? Eller lamporna? Kom och ta på den här lilla grejen så ser att du är här. Det lyser upp då så vi vet att du är här. Kom och ta på den. Visa att du är här. Kan jag få lamporna att lysa upp? Kan du få galgen att röra sig? En gång. Ungdom. Det lät som ångom. En gång. Jag fick det en gång. Kan du komma och sätta dig med mig då? Är du inte arg? Om det är du som blir mördad måste du vara jättearg för att bli mördad. Kan du komma och sätta dig i soffan med mig? Eller sätt dig på bordet. Är det någon som öppnar kassaskåpet här på nätterna? Någon som busar? Jag blinkar. Lys upp fler lampor.
Försök att kommunicera med oss. Du kan lysa upp lampan varenda gång du är som ett ja. Mm. Okej. Okay. Lys upp lampan om det är ett ja. Bekräft. Bra. Bra. Kan du lysa upp lampan till gult? Kan du få upp lampan ytterligare till gult? Försök att ta på den så gott det går. Kan du lysa upp en annan till gult då? En lampa till. Nu lyser en lampa. Nu är du på den andra. Vi vill ha en tredje lampan. Kan du lysa på den tredje? Kan du lysa upp någonting här då? Där jag pekar nu. Kan du komma och lysa där då? Kom och ta på den då. Alltså det har inte lyst någonting att ta där. Nu flippar den nu på en. En lampa till. Jag vill ha tre lampor. Kom igen, en lampa till då. Kan du inte få tre lampor att lysa? Om du får tre lampor att lysa, då går jag härifrån i alla fall. Jag lämnar det här rummet. En lampa till så går jag härifrån. Eller lysa upp den här. Ta på den här. Hjälps åt. Där var det. Mm. Jag skulle vilja veta ändå om psykologen finns det. Är det psykologen som är här att ta på lampan? Måne. Och innan vi är hon vet. Berätta vad vi har för färg på våra t-shirtar. Vad står det på våra t-shirtar? Ja, vad bra skulle se på den. Och då skulle jag verkligen tro på allting. Lys upp någon lampa. Som står på bordet. Någon av de här. Eller säg någon av våra namn. Så fan som låter. Nu är EMF-mätaren coolare igen. Precis, nu är den lugn igen. Vem är du? Vill du inte att du ska vara här? Vem är det som går runt och applåderar här? Eller klappar händerna? Kolla på EMF-mätaren. Hur sjukt det är. Alltså du har tre pluppar inne på toaletten där till vänster. Okej. Okay. På toalettstolen. Vad är det som är elektriskt där? Och nu, det är ju fler nu. Det är fyra. Nej, tre. Tre fasta va? Ja. Och det lyser hela tiden. Så på fan är det inte. Nej. Det är ju fokus.
Jag fattar inte vad de där EMF-utslagen kommer ifrån. Finns det någon där på appen så får du jättegärna säga vad du heter. Eller om du finns där. Gör den här, ditt namn. Lilder tycker jag det är. Om jag ställer den här på toalettstolen då. Vem ska komma och sätta sig här? Utan Tobias. Kom och sätta på toalettstolen då. Kan någon sätta sig på toalettstolen? Alltså, tre pluppar, alltså jag fattar inte. Det måste vara någon elgrej som är i gången. Ja. Hela våningen som gör det. Det måste vara något fält här så. Ja. Jag som kliar genom mig. Alltså. Sån film eller? Sten. Sten igen? Ja. Jag har fått sten två gånger. Mm. Det är sån film. Står det sten? Kan du sätta dig på toalettstolen? Kom och sätt dig på toalettstolen. Och prata med oss. Kan du få lamporna där lysa upp? Eller ska du få dem att ta bort de här andra lamporna som lyser? Alternativt, ta på den lilla antennen som sticker upp där. Det går bra att spola toaletten också. Så Tove. Skulder. Spola toaletten om du kan också. Det går bra. Hallå. Kan du säga hej? Nu, visst, på den här EMF-mätaren, visst var det två lampor? Nu är det bara en. Alltså jag fattar inte. Oj, nu är jag som låter. Mm, jag som kliar. Är det någon som är här inne på toaletten med personalen ibland eller? Är det någon som står där inne och duschar? Det är ingen här inne med oss nu. Står någon här ute? Det är jag som knackar. Jag tror jag så. Rör med fot. Jag stannar lampan och lyst hela. Nu var det lyst upp igen. Mm. Lys upp tre. Hallå? Var är det där? Mm. Hallå? Är det någon som sitter här ute med oss nu? Är det någon som sitter här? Är det okej att man kommer och sätter mig över här? Vi kommer knaka golven i vår här. Om det är någon som filmar mig nu. Är det någon som sitter här? Alltså elementen är inte ens varma så det kan inte vara så knappt. En lampa. Ja.
Lampa som knar. Det där, men frågan var den jag hörde förra gången. Tycker du knäpper hela tiden nu lamporna? Mm. Ingen som vill visa sig då? Komma fram framför kameran och visa sin närvaro? Vi förstår att det kräver mycket energi för att visa sig, men... ta energi från oss eller utrustningen. Eriksson flyttar. Ja, den här lampan har fått. Ja. Men frågan, varför låter den nu för? Jag har inte hört den någon gång tidigare. Men alltså, visst, de där lamporna, de brukar väl alltid låta när de svalnar? Gör de inte nu, var var den någonstans? Hörde ni det? Ja, men alltså det knäppte jättehögt. Det är jättehögt där uppe. Och den här var en rejäl knäppning i lampan. Knäppte två gånger. Jag hörde det. Kommer bil. Precis utanför. Mm. Kan det vara security? Ja, sen två gånger. Ja, där. Nej, ja. Det är polisen. Ska jag öppna? Ja, det är bara öppna. Är det polisen? Tror det. Ja, där är det. Herregud. Hej! Hej! Tjena, gammal! Om det finns! Är vi gör en dokumentär. Det är spöken. Det är därför vi är här. Ja. Okej. Okay. Så vi har nyckel och tillstånd. Ja, okej. Okay. Vill ni ringa eller så får ni gärna ringa. Ja, nej då. Nej, utan de ringde och så att folk, gick folk in hit. Och det hyrs inte alltid ut än. Nej, nej. Ja, nej. Det är mörkt och så såg vi inte helt. Och den här lampan kommer att rikta dess rakt. Ja, ja. Vad sa du? Finns man spöken? Ja, det märker vi snart. Vi har precis börjat. Ja, okej. Okay. Ja, vi har aldrig varit där. Första gången i Boden. Så. Ja, ja. Så vi, men de ringde oss och berättade att de upplevde saker, så vi åkte hit. Ja, annars vi åker vi inte så långt. Nej. Vi får kolla det. Ha en bra kväll, grabbar. Hej då. Det är bra. De är alltså... Det är jättebra. För jag menar, då vet folk om det händer någonting. Mm. Alltså... Just det, du måste låsa också. Ja, men det är låst. Jag låste. Gjorde du det nu? Ja, eller, ja, jag hoppas det. Ja. Jag kollar, försöker slå upp. Jag så går. Har vi ingen här? Skrik så högt du kan. Vad heter du? Försöker du skrämma de som jobbar här? Kan du få någonting att röra sig här inne? Någonting att ramla ner på golvet eller dra en gardin eller någonting? Utom de där knäppningarna. Kan du vissla? Johanna. Jag visslar. Kan du berätta om psykologen här? Vet du om han blev mördad? Vad sa han? Skit. Kan du säga psykolog? Nu är den där. Vad är det där ute? Ända höger. Va? Kan du se oss? Kan du se att vi står här nu? Kan du säga hej? Kan du presentera dig med ditt namn? Min hand som knäppte. Mm. Finns det någon här inne just nu?
Om det finns någon här inne just nu, kom och prata med oss. Presentera sig ditt namn. Säg ditt yrke. Dränkt. Dränkt. Jag tycker det är dränkt. Ja, det är svårt. Dränkt, dränkt. Det låter åt lika. Borde jag fylla? Det var ju några blod, var det ingen som blev dränkt eller vad? Nej. Jag som kliar. Är det psykolog? Ove. Ove, va? Det är så Ove här. Eller kom och prata med oss, Ove. Ser du den apparaten som ligger på bordet här som har lagt här? Kom och ta på den. Använd den för att kunna kommunicera. Tränat. Har du legat här inne? Kan du se oss? Ser du oss nu? Sjuka. Sjuka. Men kan du se oss just nu? Kan du se var vi är någonstans just nu? Flaskor. Ja, vänta. Jag har inga flaskor riktigt nu. Säg ditt namn istället. Finns det någonting i det här rummet som vi pratar? Finns du i det här rummet? Finns det någon energi här? Vinnar! Precis, du kan ställa den där. Dra ner bollen som ligger uppe på hyllan. Kan du få den att rulla ner? Sätt och prata här. Du, Tobias. Sätt dig och ta dig. Få försiktig. Bara ta skolan där. Där eller? Precis, där vi går. Eller någonting annat att röra sig. Dra i gardinen. Eller dra i mitt hår. Helst av allt så vill du ha ett namn. Det är svårt. Finns det någon som kan komma och säga något? Kan ni se oss här inne? Är det någon som brukar stå här utanför fönstret och vinka? Eller få någonting att ramla från bokhyllan här? Kan du få någonting att ramla ner från bokhyllan? Det är boken som låter. Kan du komma och vinka utanför fönstret här? Det var någon som stod och vinkade utanför fönstret här tidigare. Men kommer att göra samma sak? Döden. Kan du säga hur du dog?
Kan du säga hur du dog? Kan du säga hur du dog? Kan du säga hur du dog? Liv. Har du bott här en gång i tiden? Kanske hålla en liten stund ner dit. Ja, förhoppningsvis. Jo, kolla ner i köket. Får man se någonting? Ja. Tänk på trapporna. Ja. Är du exalterad för att du kommer nu? Vi kommer. Skickar vi om köket? Resa. Jaha, brukar du resa med tjejerna? Resa. Okej, resa. Nej, R-E-T-A. Resa. Han med. Försvann på en gång. Hon måste bara två. Ja. Vem är det som håller på här inne? Är det någon som håller på här? Vem är det som går ner hit när de står och håller på med mat och sånt, bakar? Vem är det som går ner här utanför den här trappen? Är det en man eller kvinna? Vem är det som knyter upp förkläderna? Aura. Har du en aura eller finns det, har vi en aura här? Har vi alla auror här? Är det någon speciell färg på auran? Vill du kommunicera? Säg ditt namn. Försäkring, vilken rappakalja. Ja. Så ont. Så ont. Du kan inte ha ont nu väl? Livrem. Så ont, livrem. Är du slagen där med livrem? Har vi någon här inne med oss? Finns det någon som heter Sten? Hallå? Det är Carl. Är Dove här? Kan någon ropa hallå? Det är nu kanske. Finns det någon militär här? Har vi någon med oss här inne? Kom och prata med oss.
Finns det någon här? Kom och knacka bordet då. Kan ni knacka i bordet? Vem är det som flyttar på stolar här i köken när de är borta? Ropa hallå! Hallå, hallå! Kom igen nu, kom och prata. Kom och säg ditt namn. Hallå. Finns det någon här? Det är någon som leker med lampan. Samma sak här. Den är jävla skrejen. Om man lägger så här så blir det jättemycket jävla. Sen är det också att komma till hemma speciellt lite. Hallå? Är det helt nöjda här då? Jag vet inte om vi börjar titta. Ja. Hallå, jag tycker jag fick tillbaka. Men jag tror det var väldigt dåligt liksom. Jag tror jag bara gör det. Finns det ingen här? Ingen som vill komma och leka med oss? Ingen ska säga sitt namn. Kan du göra något ljud i det här rummet? Vad har det varit för någonting här tidigare? Hallå? Jag måste komma på en axel snabbt. Det är en hammarsson drivbord som är för tungt. Ja, samma sak hemma. Är det någon som har jobbat här för dig? Hallå? Finns det någon här? Finns det energier kvar här på den här platsen?
Kan du knacka någonting? Kom och knacka. Hallå, kom fram och ropa hallå här nu. Kom igen. Ska du flytta här så då säger han varför. Vad är det som är för det? Jag fick bilen och fick mocken. Ja, vi går ner till köp och kör sista svängen då. Ja, det gör vi. Jag tänkte att du tar upp nu, för det är ju svårare än någon. Nej, det är inte så trött. Det var ju stämma. Så gick ju då. Finns det någon här? Sista chansen nu. Sista chansen att sen slutar vi. Vi gör fan. Tjejer. Ja, tjejer. Tjejer jobbar här, ja. Var någonstans är vi nu då? Kan du säga vilket rum vi är i? Är det vardagsrum eller vad är det någonstans? Var någonstans är vi? Som köket. Den sa köket. Köket. Ja. Ja, det är det. Och så försvann hon. Annars har jag en närvaro till. Ja. Det var nog drömmen. Ja, jag har inte fått den att bli kalibrerad. Nej, men jag tycker den sa köket faktiskt. Jag tyckte den sa köket. Jag frågade, vad är det? Vad är det någonstans? Först tänkte jag käket. Alltså käket. Ja, men, ja. Ja, men köket, köket. Ja, det är svårt att ha. Först inte tycker jag att köket här. Det är dags att sammanfatta vår undersökning av Café Sveaborg i Boden. Vi fick en bra sammanfattning av Katrin angående deras paranormala upplevelser. Det är både svårt och orättvist att försöka komma in och bekräfta alternativt hitta en logisk förklaring till deras upplevelser på så kort tid. Katrin och hennes personal är där under långa stunder medan vi kommer in och försöker dokumentera detta under x antal timmar. Ibland så nappar det och ibland inte. Vill man vara lite filosofisk så kan man fråga sig varför något skulle vilja kommunicera med oss. Det som de upplever på kaféet är kanske associerat till platsen eller av personligt slag. Kanske är det eventuellt någon släkting till personalen som busar. Kunde vi dokumentera något intressant då? Ja, om vi pratar om Ghost Radio så får man bedöma själv om det är relevant eller inte till det vi frågar. Vi har ju inte all information om platsen samt vad som har hänt där tidigare. Ghost Radio är som att lägga pussel och ibland kan man få riktigt intressanta svar på sina frågor och ibland bara nonsens. Återigen så vill vi poängtera att allt Ghost Radio säger är inte paranormalt. Appen kommer prata oavsett om du gör det eller inte. Det intressanta är till exempel när du ställer frågor om namn, yrken eller om någon dött där och du får ett relevant svar tillbaka. Då anser vi att det är intressant. Vad fann vi då? Ja, först och främst detta hyschande som vi inte hörde på platsen eller reagerade på. Vad var det? Jag tror att det är Tobias som gör ljudet omedvetet när han startar upp Ghost Radio. Ett bra tips är att alltid ha koll på vad man gör när man undersöker. En hostning, viskning till kompisen eller kliande uppfattas lätt av kamerans mikrofon.
När du sedan sitter där och redigerar så är det svårt att veta vad som är vad. Vi får därefter en röst som säger va? Det låter lite förvrängt och svårt att säga om det är någon av oss. Vi brukar alltid säga till om vi gör något ljud, men ibland så missar även vi det. Är det vi eller något paranormalt får ni bedöma själva. Sen har vi en utandning och något ljud på kontoret som absolut inte är från någon av oss. Vad kan det vara? Tove frågar om närvaron från Ghost Radion finns i det här huset och får då svaret garderob. Personalen på kaféet upplevde viskningar ifrån just denna garderob. Finns det ett sammanhang eller är det bara ett slump? Det var ju en psykolog som blev mördad i närheten och när vi frågar om psykologen så får vi ordet rädd från Ghost Stadium. Kan ju vara en slump, men om man är på väg att bli mördad så är nog alla rädda. Sen säger Ghost Stadium dräp den när jag säger att jag skulle bli jävligt förbannad om jag skulle blivit mördad. Sen får vi orden byggnaden samt mellan. Han blev ju mördad i byggnaden eller i närheten av byggnaden där han bodde. Vi fick även bra respons på EMF-mätaren på kontoret då vi ställde frågor. Kontoret kändes mest aktivt då vi undersökte. Vi frågade även om psykologen fanns hos oss och får då Ghost Radio svaret, vem är det? Slump eller inte? När Tove ställer frågan, vem är du? Så får hon Ghost Radio svaret, gå, med en ganska mörk röst. På toaletten så fick vi EMF-mätarna att lysa konstant. Detta är inget paranormalt, utan gissningsvis så finns det något elektriskt bakom väggen som ger ett fast fint EMF-sken på våra lampor. Om man utsätts för EMF under en längre tid så kan detta påverka en på så sätt att man kan bli lite paranoid. Nu vet vi inte hur länge man måste spendera tid på toaletten eller i bastun för att bli lite påverkad. Nu påstår vi inte att det de upplevde med klappningarna inte är paranormalt, utan vi ger bara en eventuellt logisk förklaring till det hela. EVP 25 är klockren och riktigt intressant, även om det inte har någon relevans till det vi frågar. Sen fick vi oväntat besök av polisen som var nyfikna på vad vi gjorde. Tobias förklarade vad vi gjorde och poliserna gav sig sen iväg. Väldigt trevliga poliser dessutom. Vi fick också EVP tyst som är intressant, där det låter som en kvinnoröst. Vi ställde även frågan, var är vi, till Ghost Radion och den svarade, köket. Slump eller inte, ni får bedöma. Skuggan utanför fönstret i lekrummet då? Vi testade att stå utanför på trottoaren och vinka och fick en ganska liknande upplevelse som Katrin upplevde. Nu säger vi inte att det hon upplevde är samma sak som tester vi gjorde, men det går att hitta en trovärdig och logisk förklaring. En stor besvikelse var spiritboxen. Vi fick ingenting på den och det var aldrig upplevt tidigare. Ingenting ville kommunicera och det var en stor besvikelse, men ändå intressant. Varför kom inga röster överhuvudtaget på vår spiritbox? Sammanfattningsvis så kändes det inte så aktivt på kaféet under vår undersökning, men efter redigeringen så fick vi en hel del intressant material. Det känns som att något finns där, men svårt att veta vad detta kan vara. Psykologen känns långsökt då han gissningsvis inte var i lokalen speciellt ofta. Kan det vara släktingar till de som jobbar där nu eller som har jobbat där tidigare? Det kan man tyvärr bara spekulera om. Detta var vad vi hittade och dokumenterade. Vi tackar Katrin för att vi fick möjligheten att komma och undersöka.